Ja, det var Landala som hade det stora spelövertaget i denna match mot Gullhedens IK. Från minut ett så dominerade Landala händelseförloppet här. Gullhedens blev något tillbaka pressat och Gullhedens jobbade mycket en och en. Vi ser här hur de enmannainsatser var det nästan hela tiden. Och så kommer de här långa bollarna som går ut i tomma intet. Landala däremot spelade ganska smart. Sjönk tillbaks lite och så slog de upp de här snabba kontringarna. Och det är riktigt farligt läge här. Men de var dåliga i avsluten. Vi ser här hur de kommer igen. Våg efter våg. Här kommer ett inspel. Men det vill sig inte. De fick inte till, trots att de hade ett sånt spelövertag, så fick de knappast till ett enda skott på mål. Men de var hela tiden farliga här som vi ser. Gullhedens, vi ser här, de spelar ganska kallt här. Fin nickduell här och inlägget kommer så småningom. Jättechans här igen. Och det är så nära att det blir mål, men de mår inte riktigt bra. Här ser vi en tunnel. De spelade väldigt fräckt många gånger. Imponerande. Vann allt i luften. Ser vi fint kortpassningsspel, smart passning där och så kommer skott strax utanför. Gullhedens första anfall när de kommer upp här. Och då blir det naturligtvis mål direkt. Grymt effektiva var de, Gullhedens. Här kommer Gullhedens målvakt, sparkar ut en långboll och det här är andra halvlek. Och det blir en kalldusch för Landala IF, eller den gör 2-0. På ett pangskott, det var ett kanonskott som Gullhedens fick till där. Gustav Nordberg, ett fantastiskt mål. Här kommer Landala igen. Anfall efter anfall. Här ser vi hur Landala kommer igen. Men det blir ingenting av det. Men returen går ut och så blir det ett jätteskott där, men det blir inte så bra. Men de är där hela tiden. Här friläge igen. Men skottet går utanför. Inga bra avslut, men spelet imponerade från Landala, det måste man säga. Här kommer de igen och här kommer ett skott strax över. Här ser vi hur Landala var så överlägsna så de började spela fräckt till och med. Titta här, fin teknik där. Och där, oj, en brassefint. Och så spelar de upp. Här ser vi igen, en tunnel där, titta, oj. Sen kommer Gullhedens fall igen och det tredje anfallet de har på hela matchen så blir det 3-0. Det är ruskig otur för Landala pojkarna där. Här kommer Landala fortsätter försöka trots 3-0 underläge, men inläggen och avsluten var det inte bra kvalitet på. Här försöker de en sista gång, men det blir inget av det. En svettig match, ja. Vad säger du om matchens utveckling? Vad var det bästa momentet i matchen, tycker du? Det är svårt att säga. Det är inte så mycket offensiv. Men det var bra. Mittbackarna var bra, eller backlinjen var bra. Det som behöver bli bättre är att mittfältarna måste komma ner och hjälpa. Vad ska ni träna på här näst? Det är mål. Okej. Tack så mycket. Åh! Vi gör en liten intervju här, va? Ja, härligt. Vad säger du om denna segern? Är den välförtjänt, eller?
lite i överkant kan siffrorna bli, kan tycka. Eller underkant. Okej. Ekdal tycker jag var stark i mål, han sticker helt och tolv. Ja, det var jag som kände att de gjorde matchen med de tidigare. Men av de match. Alla de tidiga räddningarna som gjorde att vi kom in i matchen och kunde avsluta på ett perfekt. Vilken var din bästa räddning som du ser det? Ja, så det är ju så många så det är så svårt att välja. Okej. Vi kan ha varit där på, det var ett kanonskott från väldigt nära håll som jag fick göra en såk. Vänta, jag måste gå bak lite. Ja. Visa. Inte så hårt. Jag kan nog inte kasta en lösare. Okej. Ja, men det är så bra ut. Ja. Det är roligt, för det är första gången jag får in sig ord. Ja, faktiskt. Utomhus. Okej, vad har vi för kommentarer? Vi laddar emot. Inget att tillägga. Vi laddar emot finalen. Mossen, vilka är favoriter? Det är jag som är så stor favorit, skulle jag säga. Självklart. Det är så mycket bud att falla matcherna. Är det det? Ja, det är pussmunken som är favorit. Det är oss pussmunken. Jag tycker det är ett land på enskilt förtal. Det är ett land också. Helt sjukt. Ja, det har aldrig varit så vältränad i den här tiden på säsongen som jag är nu. Old Boys tränar inomhus fyra gånger. Ja. På onsdag blir det spännande faktiskt. Det ska bli jävligt roligt. Det är väldigt roligt. Mossen är alltid klar. Det är väldigt kul. Eftersom vi brukar slå dem också. Så det är det roligaste att vinna då. Ja, det är bara det. Vi har faktiskt samlat lite tidigare till och med att satsa här lite. Ja, det är bra.